Hej och välkommen till en helt ny vlogg. Det var ett tag sedan jag släppte den förra. Eller, jag har spelat in alla de här vloggarna på typ 10 minuter. Men, ja, den kommer ut lite efteråt. Och som jag lovade så ska ni idag få se min gitarr. Så. Här är den. Den använder jag ibland när jag vill känna mig lite cool. Fast det är ju ändå alltid ändå. Eller hur? Followers. Jag har hört av Therese Lindgren att man säger så. I nästa vlogg så ska ni få träffa min kompis Björn. Adjö på er.